vandrat lugnt på stadig mark. Har sin egen frihet att forma sitt liv, samtidigt har ett ansvar för det gemensamma. Vi tar avstånd i vår ideologiska grund när vi står på barrikaderna och försvarar vårt demokratiska styrelseskick, mångfalden och vårt öppna välkomnande. Så den andra varför-frågan, alltså miljöfrågan, den är än så länge inte riktigt mätt. Vi har inte bra nyckeltal på. Den tredje varför-frågan är att det är mycket pengar. 16,2 miljoner euro. Det är mycket pengar. Varje fastålänning betalar 5 200 euro till varje skärgårdsbo för att vi ska kunna åka färjan. Så jag som bor på Kökar får 5 200 euro per år.